Visste du att högt ovanför ditt huvud pågår något fantastiskt? Där finns några vänner som har tagit sig an en av vår tids största utmaningar. Vår biologiska mångfald är på väg att försvinna och matbrist är inte bara ett hot. Det är redan en verklighet. Tama honungsbin är supereffektiva på att hjälpa oss att återställa naturen. Låt ditt företag ta en aktiv roll i något som bokstavligen får Göteborg att blomstra.